väldigt populärt numera och att man ska pimpa sina prylar. Och här på mässan så märks det mycket av just iPhone-tillbehör. Här har vi några av de mest exklusiva vi har sett i alla fall. Vi har den här lilla fina serien från Vogue Endlux. Här till exempel har vi ett fodral i vitt guld. Det här är budgetvarianten. Kostar ungefär runt 1000 kronor. Men finns några finare. Vi fortsätter. Så har vi med vitt guld och Swarovski-kristaller. Då kommer vi upp lite grann och ligger runt 1500 kronor. Men känner man att man ska lyxa till det riktigt rejält, då räcker det ju inte med lite... Det ser ju tattigt ut, det ser ut som ett metallskal till exempel. Då ska det vara guld. Pimpa ska det vara guld. Och då har vi den här då. 18 karats guld. Swarovski-kristaller i massor. Du har runt hela har också kristaller. Och så lite skön sammet här bak för att inte skada din lilla iPhone du har på. En sån här kan vara din för cirka 2000 kronor. Så om du inte tycker att iPhone är dyr nog så... Jag vill bara satsa på sånt här. Okej, ja, jag tror så. No, you want to take one? No, I can't afford it.